när ett monster dyker upp. Den kan äta ett fullvuxet rådjur på 10,2 sekunder. Vad är det för något? Någonting som tillhör Karlstad, fan. Stor jävla bruntskit som kommer här! Jävla monster det! Springa snabbare än en Dodge Ram. Den gamle och monstret. Den enda räddningen passerade bäst före datumet för 40 år sedan. Vill du smaka på kedjan eller? Den gamle och monstret. Och inte ens jägarna går säkra. Bevänder nu. Ser vi oss ut på jakt. Den gamla monstret. Whatever.